Sedan kan ni följa fyrkantsspåret och på långsidan visa längdning av språnglängden. Kom tillbaka till arbetstempo igen före kortsidan. Sen kan ni stanna kvar på en volt här nere hos oss. Under 3-4 galoppsprång tar ni tillbaka hästarna och kortar upp dem så mycket som förmågan tillåter. Därefter kan ni sakta av till trav, vända snett igen och byta varv. Kan stanna kvar på volten uppe vid A och efterhand komma fram i vänster galopp. Sedan kan ni följa fyrkantsspåret och på långsidan visa en ökning i språnglängden. Före kortsidan och tillbaka till arbetstempo.